också mot Bromé. Nedjupade pucken och det är väldigt vackert. Bromé. Arnevård. Carlsson i mål! Leo Carlsson reducerar. Gång till Rodrigo Abols. Carlsson i mål! Leo Carlsson! Ett tag så satt han på skinkalven och jobba. Nu är han framme och skapar den möjligheten! Och varför blir det inte mål? Man vet att man kan spela powerplay. Nu fick man göra mål och då är det inte omöjligt att det kommer fler. Hoppa! Drömmer bara där och störde honom. Jag slänger in pucken när han är bakom kassen för Abols. Abols till Leo Carlsson som går en kamp med Tim Eriksson, gräver loss pucken. Medlägg kommer och den sitter! På... Hartman kommer inte fram, Eklund tar sig för ansiktet. Långt istället i kassen! Abols de två bästa målgörarna. De rör till överläge för Örebro. Emil Larsson! Borta, men han klipper. Det är inte tåglaglarna i morse. Men här då, Leino för avgörandet. Och det kommer.